Det är lite färre människor idag, det. Ja, det är sjukt tomt. Ja, det är mot tanke på liksom så här första dagen. Ja, då var det helt smockad då. Ja. Nu. Slutaudition har varit spännande. Kristoffer Hamberg. Det är ju 30 personer här som ska bli 20, va? We were riding high. Do you remember? No one will deny. Jag vill inte jinxa något, men jag hoppas att det går bra. Ta i trä. Det är trägång där nere. Jag känner att jag har gjort bra ifrån mig. Det var den första på dagen. Jag hade jobbat och var sliten. Nu skulle jag äntligen få slappna av, men... Jag tror det blir lätt att man stoppas in i ett fack. Jag har redan på badtofflan, säger jag. Ja, jag tänkte det här är nya modet 2020, tänkte jag. Och jag är lite facklös, känner jag. Jag är gärna utanför facket. Jag vill visa på att jag har en bredd. Min stil är lite det jag känner för på dagen. Ta inte dig själv på för stort allvar. Man kan ha på sig vad man vill. Bara man inte går naken då kanske, för då kanske folk tar illa upp. Kristoffer. Hallå. Du har ju en lekfullhet som är extremt skön på något sätt. Idag kommer du med kjol, häromdagen hade du regnrock. Sen har du ju en röst som faktiskt håller i alla lägen. Du har ju riktigt, riktigt bra ifrån dig. Och det är ju lite av min liksom, I love you-favorit liksom. Du kommer ju sjunga Rosa himmel idag. Hur känns det? Jag tänkte, jag har ju kört lite högre. Så jag har inte visat dig någon känslig sida. Så kanske man kan få visa det också innan man åker härifrån, eller på säga. Det ska jag inte säga. Ja, precis. Vet du en sak? Jag önskar dig ett stort lycka till. Tack så mycket. Kan man få ett mixtativ? Finns det? Jag har ett handikapp i min högra arm som är en nervskada. Och jag pratar gärna om det. Det är inte alla som vågar fråga. Jag tänker att det syns ju. När jag föddes så hade jag dansat tango lite i magen och hade virat in mig i navelsträngen. Så att då fick de snabbt rycka ut mig, och när doktorn ryckte i armen för att liksom få ut mig så gick det av lite nerver upp i axeln här. Så hjärnan kan inte riktigt kommunicera med vissa muskelgrupper. Och så har det varit då sedan jag var liten, så det gör ju att den är lite mindre, för att jag har inte använt den lika mycket, så då har den växt lite långsammare. Men jag har inte satt några käppar i hjulen för mig så som jag kan komma på. Min mamma har alltid pushat mig till att försöka och klara saker och ting. Det var väl kanske ett litet tag där när man gick på högstadiet som det var lite tufft liksom. Eller tufft, man tänkte lite på mer på det då. För att man ska vara snygg och sånt där. Men jag tror att det också har gett mig väldigt mycket ödmjukhet inför att vi alla ser olika ut. Rosa himmel över penthousemiljoner. Rosa himmel igen. Rosa himmel och de svarta suvarna har dubbelparkerat halva stan. Rosa himmel och studenterna flippar, pumpar house ifrån lastbilsflaken. Oh, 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 oh. Inga mål. Rosa himmel och jag skärmdumpar färgerna, halva bilden och reklamen.
första gången den här. Jag börjar gråta. Det är sjukt alltså. Kristoffer, det är 10 av 10 och man vill hitta betyg som är mer än 10 av 10. Det är så jävla bra. 10 av 10, 10 år här, alltihopa. Folk brukar fråga mig så här, finns det några speciella moment under din resa i Idol? Jag brukar nämna vissa. Det här kommer vara mitt nya moment. Det var helt, helt fantastiskt. Mycket starkt. Jag älskar det här. Det var så fint och det passar dig 100% att sjunga på svenska. Tack så mycket. Jag tror vi alla kan säga att du kan nog sova rätt lugnt. Var det? Han gjorde det här med sån känsla, med sån innerlighet. Och Kristoffers röst kan jag lyssna på om och om och om igen. Jättefint. Det var ju bra betyg. Oj då. Vi pratar om saker som berör. Ja. Men vissa vet det här. Vissa vet det. De här kommer ha kul i tävlingen och sen. Här är en sån som har ett liv utanför. Garanterat. Det känns bra. Det känns så jävla bra. Om du också älskar Idol, glöm inte att subscriba där. Och se mer av Idol här.